Daniel Bergholm ställ upp för att bli bana Göta Tranbergs HC. Ja, och då räknar vi ner på 3, 2, 1. Ja, och jag kan säga att det har varit väldigt jämnt här emellan de här grabbarna. Men vi har helt klart en vinnare som vinner på tiden 35-28. Och han heter Daniel Bergholm, Göta Tranebergs HC. Grattis! Jag skulle vilja att vinnarna stannar kvar på isen och vi ska också ha en prisutdelning av er som har köpt programblad. Programblad som jag köpt så har vi första pris som går till nummer 98.